Medveten. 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 Bil. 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 Smärta. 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 Utveckling. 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 Verkningarna. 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 Högskola. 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 Exakt. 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 Vetenskaplig. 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 Dagis. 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 Tror. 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 Medveten. Medveten. Bil. Bil. Smärta. Smärta. Utveckling. Utveckling. Verkningarna. Verkningarna. Högskola. Högskola. Exakt. Exakt. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Dagis. Dagis. Tror. Tror. Fabel. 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 Blåsa. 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 Separat. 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 Unge. Unge. Unge.
unge missbruk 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 ärlighet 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 kan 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 besök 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 så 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 projekt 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 fabel fabel blåsa blåsa separat separat unge unge missbruk missbruk ärlighet ärlighet kan besök besök så. Så. Projekt. Projekt. Växla. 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 Värld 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 mikrofon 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 befolkning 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 ägna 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 sen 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 blod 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 kvalitet kvalitet
Kvalitet. Kvalitet. Rörande. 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 Lyssna. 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 Växla. Växla. Värd. Värd. Mikrofon. Mikrofon. Befolkning. Befolkning. Ägna. Ägna. Scen. Scen. Blod. Blod. Kvalitet. Kvalitet. Rörande. Rörande. Lyssna. Lyssna. Stäng. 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 Måltid. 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 Ring. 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 Palats. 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 Väl. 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 Burk. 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 Mörk. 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 Fladdermus. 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 Tumme. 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 Liv. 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 Stäng. Stäng. Måltid. Måltid. Ring.
Ring. Palats. Palats. Väl. Väl. Burk. Burk. Mörk. Mörk. Fladdermus. Fladdermus. Tumme. Tumme. Liv. Liv. Liten. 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 Vilja. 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 Knäppa. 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 Regel. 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 Äldre. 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 Skrämmande. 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 Negativ. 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 Inbjudan. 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 Skärm. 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 Djup. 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 Liten. Liten. Vilja. Vilja. Knäppa. Knäppa. Regel. Regel. Äldre. Äldre. Skrämmande. Skrämmande. Negativ. Negativ. Inbjudan. Inbjudan. Skärm. Skärm. Djup. Djup.
Ändamål. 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 Klona. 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 Pund. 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 Stram. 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 Timme. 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 Arbete. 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 Stå. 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 Vapen. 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 Artig. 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 Göra. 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 Ändamål. Ändamål. Klona. Klona. Pund. Pund. Stram. Stram. Timme. Timme. Arbete. Arbete. Stå. Stå. Vapen. Vapen. Artig. Artig. Göra. Göra. Nyfiken. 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 Posta. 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 Marin. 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 Förvirra. Förvirra. Förvirra.
Förvirra. Läkemedel. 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 Gräs. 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 Ange. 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 Ämne. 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 Boka. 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 Bevis. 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 Nyfiken. Nyfiken. Posta. Posta. Marin. Marin. Förvirra. Förvirra. Läkemedel. Läkemedel. Gräs. Gräs. Ange. Ange. Ämne. Ämne. Boka. Boka. Bevis. Bevis. Ingenjör. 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 Myra. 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 Piller. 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 Förbindelse. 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 Kul. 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 Vana. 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 Tillverkare. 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 Nu. Nu.
Nu. Nu. Inbyggt. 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 Ny. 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 Ingenjör. Ingenjör. Myra. Myra. Piller. Piller. Förbindelse. Förbindelse. Kul. Kul. Vana. Vana. Tillverkare. Tillverkare. Nu. Nu. Inbyggt. Inbyggt. Ny. Ny. Snabb. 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 Favorit. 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 Läsa. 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 Lopp. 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 Bi. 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 Placera. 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 Biff. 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 Stoppa. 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 Segla. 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 Verklig. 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 Snabb. Snabb. Favorit. Favorit. Läsa.
Läsa. Lopp. Lopp. Bi. Bi. Placera. Placera. Biff. Biff. Stoppa. Stoppa. Segla. Segla. Verklig. Verklig. Tillstånd. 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 Smäll. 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 Kläcka. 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 Begränsa. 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 Sjunga. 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 Här. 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 Drag. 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 Frekvens. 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 Tyst. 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 Tillstånd. Tillstånd. Smäll. Smäll. Kläcka. Kläcka. Begränsa. Begränsa. Sjunga. Sjunga. Här. Här. Drag. Drag. Och. Och. Frekvens. Frekvens. Tyst. Tyst.
Förstöra. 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 Tillbringare. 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 Nödvändig. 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 Lukt. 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 Snurra. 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 Prinsessa. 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 Glans. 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 Sätta. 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 Verkligen. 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 Lysande. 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 Förstöra. Förstöra. Tillbringare. Tillbringare. Nödvändig. Nödvändig. Lukt. Lukt. Snurra. Snurra. Prinsessa. Prinsessa. Glans. Glans. Sätta. Sätta. Verkligen. Verkligen. Lysande. Lysande. Anordning. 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 Miljö. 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 Översikt. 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 Värma. Värma. Värma.
Värma. Uppmärksamhet. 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 Rymdskepp. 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 Höja. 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 Bekant. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Klaga. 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 Anordning. Anordning. Miljö. Miljö. Översikt. Översikt. Värma. Värma. Uppmärksamhet. Uppmärksamhet. Rymdskepp. Rymdskepp. Höja. Höja. Bekant. Bekant. Hålla med. Hålla med. Klaga. Klaga. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Rusa. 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 Vild. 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 Gryning. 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 Byrå. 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 Leende. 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 Ordentligt. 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 Chef. Chef.
Chef. Chef. Försiktigt. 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 Äventyr. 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 Handla om. Handla om. Rusa. Rusa. Vild. Vild. Gryning. Gryning. Byrå. Byrå. Leende. Leende. Ordentligt. Ordentligt. Chef. Chef. Försiktigt. Försiktigt. Äventyr. Äventyr. Önskar. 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 Representera. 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 Skyskrapa. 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 Hoppas. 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 Förhindra. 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 Företag. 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 Sjunka. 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 Glida. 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 Examen. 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 Mottagande. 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 Önskar. Önskar. Representera. Representera. Skyskrapa.
Skyskrapa. Hoppas. Hoppas. Förhindra. Förhindra. Företag. Företag. Sjunka. Sjunka. Glida. Glida. Examen. Examen. Mottagande. Mottagande. Dra. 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 Ris. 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 Svårighet. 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 Utforska. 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 Huruvida. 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 Kontinent. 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 Födelse. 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 Spindel. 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 Förvåna. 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 Tillsammans. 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 Dra. Dra. Ris. Ris. Svårighet. Svårighet. Utforska. Utforska. Huruvida. Huruvida. Kontinent. Kontinent. Födelse. Födelse. Spindel. Spindel. Förvåna. Förvåna. Tillsammans. Tillsammans.
Flyta. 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 Ingen. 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 Våt. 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 Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Oschysst spel. Samling. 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 Metall. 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 Skräp. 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 Kamera. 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 Hjälte. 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 Medlem. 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 Flyta. Flyta. Ingen. Ingen. Våt. Våt. Oschysst spel. Oschysst spel. Samling. Samling. Metall. Metall. Skräp. Skräp. Kamera. Kamera. Hjälte. Hjälte. Medlem. Medlem. Valp. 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 Allt. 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 Fel. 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 Avsikt. Avsikt. Avsikt.
Avsikt. By. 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 Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Såvida inte. Meddelande. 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 Arm. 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 V. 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 Äktenskap. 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 Valp. Valp. Allt. Allt. Fel. Fel. Avsikt. Avsikt. By. By. Såvida inte. Såvida inte. Meddelande. Meddelande. Arm. Arm. V. V. Äktenskap. Äktenskap. Medicinsk. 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 Framgång. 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 Fot. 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 Slå fast. Slå fast. Slå fast. Slå fast. Karakteristisk. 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 Utsända. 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 Botten. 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 Rotera. Rotera.
rotera, rotera, skicklighet, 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 pussel. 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 Medicinsk. Medicinsk. Framgång. Framgång. Fot. Fot. Slå fast. Slå fast. Karakteristisk. Karakteristisk. Utsända. Utsända. Botten. Botten. Rotera. Rotera. Skicklighet. Skicklighet. Pussel. Pussel. Skrän. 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 Från. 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 Ultraljud. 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 Rektor. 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 Trovärdig. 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 Snara. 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 Ledare. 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 Komplett. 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 Acceptera. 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 Fromhet. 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 Skrän. Skrän. Från. Från. Ultraljud.
Ultraljud. Rektor. Rektor. Trovärdig. Trovärdig. Snara. Snara. Ledare. Ledare. Komplett. Komplett. Acceptera. Acceptera. Fromhet. Fromhet. Restaurang. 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 Genetisk. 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 Helikopter. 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 Sopor. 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 Samla. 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 Koncentrera. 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 Förbipasserande. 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 Tämja. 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 Flyga. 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 Dött. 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 Restaurang. Restaurang. Genetisk. Genetisk. Helikopter. Helikopter. Sopor. Sopor. Samla. Samla. Koncentrera. Koncentrera. Förbipasserande. Förbipasserande. Tämja. Tämja. Flyga. Flyga. Dött. Dött.
Lida. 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 Dusch. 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 Medborgare. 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 Mönster. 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 Deg. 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 Slå in. Slå in. Slå in. Slå in. Stämpel. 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 Gen. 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 Tobak. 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 Skaka. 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 Lida. Lida. Dusch. Dusch. Medborgare. Medborgare. Mönster. Mönster. Deg. Deg. Slå in. Slå in. Stämpel. Stämpel. Gen. Gen. Tobak. Tobak. Skaka. Skaka. Så. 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 Pistol. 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 Attraktiv. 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 Östra. Östra. Östra.
Östra. Arrangemang. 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 Påminna. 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 Materia. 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 Lejon. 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 Återvinna. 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 Fara. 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 Så. Så. Pistol. Pistol. Attraktiv. Attraktiv. Östra. Östra. Arrangemang. Arrangemang. Påminna. Påminna. Materia. Materia. Lejon. Lejon. Återvinna. Återvinna. Fara. Fara. Fängelse. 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 Topp. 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 Fantasi. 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 Förbli. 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 Handske. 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 Skarp. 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 Oartig. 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 Kund. Kund.
Kund. Kund. Genetiskt. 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 Stolthet. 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 Fängelse. Fängelse. Topp. Topp. Fantasi. Fantasi. Förbli. Förbli. Handske. Handske. Skarp. Skarp. Oartig. Oartig. Kund. Kund. Genetiskt. Genetiskt. Stolthet. Stolthet. Tunnelbana. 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 Vänskap. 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 Make. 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 Apa. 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 Skylla. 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 Korrekt. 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 Prov. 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 Järn. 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 Ubåt. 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 Styrelse. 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 Tunnelbana. Tunnelbana. Vänskap. Vänskap. Make.
make, apa, apa, skylla, skylla, korrekt, korrekt. Prov. Prov. Järn. Järn. Ubåt. Ubåt. Styrelse. Styrelse. Hud. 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 Varg. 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 Fallskärm. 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 Nöt. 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 Ringa. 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 Försök. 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 Jul. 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 Sortera. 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 Bakåt. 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 Ojämn. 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 Hud. Hud. Varg. Varg. Fallskärm. Fallskärm. Nöt. Nöt. Ringa. Ringa. Försök. Försök. Jul. Jul. Sortera. Sortera. Bakåt. Bakåt. Ojämn. Ojämn.
Folkmassan. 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 Antingen. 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 Verkstad. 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 Stat. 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 Berättelse. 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 Arkitekt. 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 Annorlunda. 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 Stänga. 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 Låta. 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 Glas. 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 Folkmassan. Folkmassan. Antingen. Antingen. Verkstad. Verkstad. Stat. Stat. Berättelse. Berättelse. Arkitekt. Arkitekt. Annorlunda. Annorlunda. Stänga. Stänga. Låta. Låta. Glas. Glas. Suck. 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 Av. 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 Hoppa. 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 Andas. Andas. Andas.
Andas. Ända. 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 Energi. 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 Moln. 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 Vete. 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 Kasta. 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 Grotta. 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 Suck. Suck. Av. Av. Hoppa. Hoppa. Andas. Andas. Ända. Ända. Energi. Energi. Moln. Moln. Vete. Vete. Kasta. Kasta. Grotta. Grotta. Tå. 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 Missuppfatta. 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 Förskott. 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 Syre. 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 År. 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 Åsikt. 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 Förarna. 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 Blad. Blad.
Blad. Blad. Till. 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 Skal. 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 Tå. Tå. Missuppfatta. Missuppfatta. Förskott. Förskott. Syre. Syre. År. År. Åsikt. Åsikt. Förarna. Förarna. Blad. Blad. Till. Till. Skal. Skal. Skriva om. Skriva om. Skriva om. Skriva om. Vård. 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 Längre. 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 Tvinga. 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 Tillväxt. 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 Får. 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 Värdefulla. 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 Tjur. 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 Sitta. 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 Svår. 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 Skriva om. Skriva om. Vård. Vård. Längre.
längre, tvinga, tvinga, tillväxt, tillväxt, får, får. Värdefulla. Värdefulla. Tjur. Tjur. Sitta. Sitta. Svår. Svår. Rädda. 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 Stöd. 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 Bistånd. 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 På. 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 Rem. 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 Blixt. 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 Verka. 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 Klimat. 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 Förslag. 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 Du. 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 Rädda. Rädda. Stöd. Stöd. Bistånd. Bistånd. På. På. Rem. Rem. Blixt. Blixt. Verka. Verka. Klimat. Klimat. Förslag. Förslag. Du. Du.
Turist. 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 Roll. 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 Allvarlig. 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 Sylt. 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 Landa. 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 Svänga. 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 Byta. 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 Kampanj. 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 Förorening. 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 Kapitel. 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 Turist. Turist. Roll. Roll. Allvarlig. Allvarlig. Sylt. Sylt. Landa. Landa. Svänga. Svänga. Byta. Byta. Kampanj. Kampanj. Förorening. Förorening. Kapitel. Kapitel. Hänvisa. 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 Uns. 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 Sjukdom. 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 Cirkel. Cirkel. Cirkel.
cirkel bredvid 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 yta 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 nicka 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 elände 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 skada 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 ballong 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 hänvisa hänvisa uns uns sjukdom sjukdom cirkel cirkel bredvid bredvid yta yta nicka nicka elände elände skada skada ballong ballong naturlig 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 utrop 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 hjälm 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 framtida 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 salt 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 förorena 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 sjöman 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 manus manus
Manus. Manus. Gåva. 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 Rolig. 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 Naturlig. Naturlig. Utrop. Utrop. Hjälm. Hjälm. Framtida. Framtida. Salt. Salt. Förorena. Förorena. Sjöman. Sjöman. Manus. Manus. Gåva. Gåva. Rolig. Rolig. Rad. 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 Kraft. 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 För. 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 Framgångsrik. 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 Humör. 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 Bilaga. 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 Eko. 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 Svag. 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 Prästhanda. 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 Djur. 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 Rad. Rad. Kraft. Kraft. För.
för framgångsrik framgångsrik humör humör bilaga bilaga eko eko svag svag prästhanda prästhanda djur djur packa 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 undra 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 begrava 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 experimentera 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 fjärdedel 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 unik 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 traditionell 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 parlament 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 teknik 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 packa packa undra undra begrava begrava experimentera experimentera upp upp fjärdedel fjärdedel unik unik traditionell traditionell parlament parlament teknik teknik
Pris. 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 Skrapa. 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 Ö. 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 Avsändande. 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 Rida. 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 Bok. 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 Herde. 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 Rulla. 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 Paj. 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 Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Vila i frid. Pris. Pris. Skrapa. Skrapa. Ö. Ö. Avsändande. Avsändande. Rida. Rida. Bok. Bok. Herde. Herde. Rulla. Rulla. Paj. Paj. Vila i frid. Vila i frid. Grov. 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 Gravid. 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 Varken. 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 Det. Det. Det.
De. Kopia. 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 Galen. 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 Definitivt. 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 Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Försummelse. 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 Innehåll. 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 Grov. Grov. Gravid. Gravid. Varken. Varken. De. De. Kopia. Kopia. Galen. Galen. Definitivt. Definitivt. Instämmer inte alls. Instämmer inte alls. Försummelse. Försummelse. Innehåll. Innehåll. Bunden. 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 Utrustning. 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 Mot. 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 Smycken. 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 Skrämma. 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 Groda. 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 Samarbete. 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 Skada. Skada.
Skada. Skada. Halv. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Bunden. Bunden. Utrustning. Utrustning. Mot. Mot. Smycken. Smycken. Skrämma. Skrämma. Groda. Groda. Samarbete. Samarbete. Skada. Skada. Halv. Halv. Dela med sig. Dela med sig. Lugna. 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 Basketboll. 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 Defekt. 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 Förmån. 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 Vad. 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 Ganska. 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 Behöver. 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 Tips. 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 Stereo. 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 Duva. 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 Lugna. Lugna. Basketboll. Basketboll. Defekt.
Perfekt. Förmån. Förmån. Vad? Vad? Ganska. Ganska. Behöver. Behöver. Tips. Tips. Stereo. Stereo. Duva. Duva. Läkare. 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 Allt. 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 Förnuftig. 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 Mening. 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 Offentlig. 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 Klocka. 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 Utnämna. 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 Svära. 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 Skylt. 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 Läkare. Läkare. Allt. Allt. Förnuftig. Förnuftig. Mening. Mening. Offentlig. Offentlig. Klocka. Klocka. Utnämna. Utnämna. Svära. Svära. Skylt. Skylt. F. F.